Konkolo. Var, var, where, where? Jag vet inte. Måla Konkolo. Han vet inte, sa han. Måla Konkolo. Måla Konkolo. Hallå, måla Konkolo. Where in this room? Are we going to say something? Jag vet inte. Are we going to say something to you? Det är Måla Konkolo. Konkolo. Måla Konkolo. Ska vi rita oss? Konkolo is paint. Konkolo. Måla Konkolo. Det är Måla Konkolo. Vi ska måla Konkolo. Ja, men vad är Konkolo? Ja, vad är Konkolo? What is Konkolo? Konkolo är... lite dyr. Litet djur kanske. Lite djur. Konkolo är en... Small animal. Ja. Ja! Konkolo är en small animal. Squirrel. Nej. Nej. Fågel. Bird. Nej. Hedgehog. No. Nej. Mouse. Rat. Nej. Konkolo. Konkolo är mjög litet dyr. Mycket litet, va? Nej, vadå? Mycket litet djur, det är plus. Very male. Nej. Vad heter myra? Ant. Nej. Nalati. Nalati, va? Det är Nalati. Men vad ska vi rita på då? Där! Nu måste hitta Konkolo först. Men vad mer? About how many... How many centimeters? Mjög liten. How many bones? How many bones does it have? How many legs? Legs. Breytilegt. Breytilegt. Marka. Take it a number by number. The title. Count how many legs it is. 1, 2, 3, 4, 5, 6 eller fler. Six or more. Ja. Ja, six or more legs. Plus Konkolo det här. Bläckfisk. Octopus. A squid. Very small animal. Does it live on land? Ja. Can it fly? Nej. Does it have fur? Nej. Does it have more than two eyes? Ja. So it's a spider. It's a bug. Ja. A spider. Stärsti av att skifta en föt vid minsta. Ja, vi ska... Från största till... Ja, precis. Från längst till kortare. Is it from tallest to shortest? Nej. From biggest to smallest? Opposite. Nej. Can you say what's again? Största är att man skiftar en föt vid minsta. Is it something with balls? Nej. Are we gonna do something? Ja. With each other? Ja. Ja, oh, nej. Ska vi kanske ska ställa oss från längdmässigt? Ja, men det var det vi frågade. Are we gonna do pyramid? Nej. Are we gonna stand to each other? Nej. Is it an acrobatic exercise? Nej. Are we gonna stand up? Här Petra. Va? Det är bättre. Tror jag. Om vi ska stå ut? Alltså, det är bättre att stå ut när vi gör det, men vi vet inte vad vi ska. Are we gonna do it together? Största minsti. Ja. Största minsti. Ja. The biggest and the smallest. Ja. Jag är minst. Vad är det vi gör då? Eller vad? Största minsti är att skifta en föt. Skifta en sko. Ja, en sko. Nästa tid, kallar vi. Va? Kolla nu. Det är färdigt, va? Are we gonna change the footwear? The Nej. Shoes? The socks? The t-shirt? Okay. It's more. All clothes. Even the underwears? No. Okay. Socks? No. Uppdrag 2 klarat. Yes. Next. Det är boner
Þegar það allir farnir út úr herberginu. Are we going outside? No. Okay. Should we use something like this? No. No, okay. We have to go outside. Should we use a ball? Þið eru búnir þegar allir eru farnir út úr herberginu. Perfect. Okay, we are not going to use something inside. You have to use the bike helmet? Do we have to use something physical? No. Are we all is just going to be outside? Where we live? Okay. It's not all of it. No. Vad ska vi Uppdrag 3 klarat.